du valgte å kjøpe en bedrift og ikke starte en ny bedrift. Kan du fortelle litt om det? Ja, jag har jobbat inom produktion och jag vet vad maskiner kostar. Och att köpa allt från början, när jag räknade så var det inte 1 miljon utan då blir det fort 10 miljoner. Och att ta den stora risken, det vågade inte jag. Sen var det också ett till behov att jag måste få komma igång på en gång. Jag kan inte vänta på att bygga upp alla kunder, att bygga upp affärer och marknad. För det tar tid att etablera ett nytt varumärke. Så för mig så var det egentligen kunderna jag köpte tillsammans med ett cashflow som gör att jag kan komma igång på en gång. Ungefär som att hoppa in i bilen som redan rullar. Og nettopp det tror jeg kanskje et av engene med dette kurset. Som Helena sa, det var billigere å kjøpe utstyr når man kjøpte bedriften. Og man fikk lønn og kontantstrøm fra dag 1. Starter man en bedrift, så må man kanskje gå uten lønn i 3-4 år. Slik at dette med å kjøpe en bedrift er en veldig undervurdert mulighet for de som ønsker å drive og eie en bedrift. Du greide dette her, men kan alle kjøpe en bedrift? Altså du er sivilingeniør, du har masse energi, du är modig. Kan alla? Jag var 40 år och jag ser ju idag hur många duktiga ungdomar det finns som har både drivkraften och kunskapen. Så för mig så räcker det egentligen om du har energin och passionen för det här. Sen kan man hitta massor med lösningar för att finansiera. All erfarenhet är bra. Och det viktiga är att du kan tillföra någonting till det bolag du köper. Jag var duktig på att driva företag så jag kan management och jag kan visionera och jag kan skriva affärsplaner på 5 år och genomföra dem. Så det var det jag tillförde. Men om det är ett företag du vill köpa som kanske behöver IT-kompetens, det var det norsk, så blir det också ett värde för bolaget. Så just vad kan du tillföra till bolaget är ju frågan. Och kan du värdera riskerna i det bolag du köper, då kan nog alla köpa. För just konstruktionen att få till finansieringen och lösa den långsiktigt på olika sätt, det tror jag på.